Upplever du ofta stress? Idag ska vi tala om vad stress är, hur man motarbetar stress genom stresshantering och fördelar och nackdelar med stress. Stress är en naturlig reaktion som sker i kroppen när vi upplever att situationer får oss att kännas otillräckliga eller upplever någon slags fara. Stressreaktionen har vi ärvt från urtidsmänniskorna, för dem var den livsnödvändig eftersom det var deras sätt att förbereda kroppen ifall en fara skulle uppstå. De saker som stressar oss kallas för stressorer. Saker som stressar en person kan vara till exempel innan man har ett prov eller redovisning, när man är oroad eller känner sig pressad. Stress är en individuell faktor och du blir inte stressad av samma saker som andra i din omgivning. Upplever vi en situation som stressande aktiverar kroppen vårt alarmsystem som leder till att vi får en stressreaktion. Långvarig stress skapar en obalans i kroppen som gör oss mer mottagliga för sjukdomar. För den som lär sig att hantera sin stress ökar förutsättningarna betydligt för ett längre och friskare liv. Av forskningen vet vi idag att stress är en etablerad riskfaktor för hjärt- och kärlsjukdomar. Genom att finansiera forskning om stress och hjärt- och kärlsjukdomar vill Hjärt- och lungfonden öka kunskapen både hos de som möter personer med symptom på stress och hos de som själva drabbas av stress. Hormonen i kroppen sätter igång olika stresshormoner, exempelvis adrenalin och kortisol för att ge dig mer ork och extra energi. När man är stressad så har man till exempel ont i magen och mår dåligt, orkar mindre. Och det påverkar sömnen och kroppen. Dålig sömn kan leda till hjärt- och kärlsjukdomar samt dålig hälsa. Det är egentligen inte stressen i sig själv som är farlig. Det är bieffekterna som till exempel trötthet och brist på energi som är det skadliga. Det som stressar har ofta bråttom att hinna med allt och ökar därmed tempot. För att lugna ner sig kan man försöka göra saker långsammare. När vissa har stress eller har varit stressade ett tag så kan de antagligen gå ner i vikt eller gå upp. Alltså det påverkar en mycket. Man kan tappa matlusten eller tröstäta mycket. Ät sakta. Särskilt de gångerna det inte finns någon direkt anledning att jäkta. Sitt kanske kvar vid matbordet en stund efter måltiden. Så, du ska fortsätta. Nej! Ställ dig i en lång kö och tänk att du får ta den tid det tar. Det hänger på de andra. Lär dig någon form av avslappningsövning eller andningspaus. Använd den att koppla av när du känner dig stressad. Många yoga- och mindfulnessövningar går att hitta på nätet. När är stress bra? Positiv stress är bra när vi får utlopp för den energi som flödar i kroppen. När vi ställs inför en utmaning på till exempel skolan eller på jobbet. En resa. Eller ett spännande äventyr, eller till och med en tävling. Då kan positiv stress göra att vi presterar bättre. Den är med andra ord nödvändig för att vi ska kunna göra det där lilla extra. Bara vi får återhämta oss emellan utmaningarna. Snapchat nu.
Hallå Ahmed. Mm. När går bussen? Om 2 minuter. Va? Stressen i sig själv som är farlig. Det är bieffekterna som exempelvis trötthet som är skadliga. Egentligen inte stressen i sig. Plus undan ni har matte. Va? Ja, just det. Nu finns det på film. Det är bäst. Okej.